För mig handlar det inte om mode längre. Vad som är inne eller ute. Att passa in eller sticka ut. Det har det kanske gjort, men det gör det inte längre. Utan nu handlar det om välmående. Att vara bekväm med den man är. På insidan och utsidan. Ja, men ju äldre jag har blivit, ju mindre har jag brytt mig om det och tänkt på det. Om det är så liksom att tjejen ska in på H&M eller Gina Tricot, så hänger jag med in och liksom, vi går på varsitt håll i princip. När jag var yngre så brydde jag mig väldigt mycket mer om andras åsikter och vad andra tyckte. Och det är därför jag är väldigt stolt och över mig själv att jag nu har kommit hit där jag är idag genom att inte bry mig om andras åsikter. Mycket starkare och mycket mer självsäker i mig själv. Liksom. Det är inte så liksom, att jag på automatik liksom, bara kollar tjejmode eller något sånt. Utan det har bara blivit liksom i grejer jag snappar upp oavsett om det är manligt eller kvinnligt. Så kör jag på det som jag tycker är okej. Om jag får OK från min sambo såklart. Det är där det ligger i första hand. Jag träffade en som målade naglarna för flera år sedan. Och då sa jag till honom, minns jag, att fan vad fult. Jag tror inte det handlar om att man inte får lov eller vill eller sådana grejer, utan bara liksom att det är en detalj som inte många, i alla fall fotbollsspelare, inte har tänkt på. Inom musikbranschen och artister och sådana grejer så är det ju mer vanligt liksom. Såklart det är väldigt kul att bli uppmärksammad av de yngre för att man är duktig på fotboll. Men det ska sägas att det är ännu roligare när de kommer fram liksom, när papporna kommer fram och säger du är min son inspireras av dig liksom. Och så sa jag, vad roligt, vad kul att höra. Men sonen var inte intresserad av fotboll. Även om jag tycker sånt här är kul så definierar man inte som, alltså, det är ju inte den människan jag är ändå liksom. Utan det är hur man är mot dem som står nära och kärt liksom. Det är just så jag själv skulle definiera vem jag är liksom. Och nu kommer jag aldrig kunna måla naglarna själv. Jag får komma hit. Jag får komma hit.